Här sitter jag med Lina Ekdahl Holmström som är områdeschef för bland annat psykiatrin i Ludvika kommun. Alltså den kommunala delen. Och första frågan blir, varför åker man på socialchefsdagen? Dels är det väl för att först och främst skapa nätverk. Få ny information, ny forskning och även se alla utställare. Har du varit tidigare på någon? Det här är tredje gången. Okej. Vad tycker du är så att säga, skillnaden mellan den här och den i Östersund till exempel? Jag tycker det är mer teknik den här gången. Tidigare gånger har det varit mer kring bemanning och kanske placeringar, att man ska få hjälp med det. Men jag tycker det har varit mer inriktat med teknik det här året. Är det något som ni har nytta av hemma i Ludvika? Ja, absolut. Det tittar vi mycket på med digitala och olika lösningar. De här kvällsaktiviteterna, har du varit med på dem? Ja. Ja, vad tycker du om gårdagen? Ja, det var trevligt. Det är alltid trevligt. Ja. Mm. Om man skulle förbättra något på en sån här, de här socialförsdagen, vad skulle det vara? Det är ju svårt att säga, men ja, man kan alltid förbättra logistik och viss väntetid. Men det är svårt att säga, det är ju så många människor som är här. Så att jag tycker det är ändå bra ordnat. Okej, får jag tacka så mycket.